Men då gör jag så att jag hämtar en kniv så vi kan skära upp bort den här plasten här ner. Mm. Och så ersätter vi det med panel istället. Så kan vi ta väck nätet. Ja, det har ju ändå inte hållit. Ja, inte det. Nej. Och sen så får vi ordning på de hålen som är plasten här. Där borta står den, äggmobilen. Vi har tagit en paus med att ha höns här i Sundhult över vintern. Så nu har den stått tom där ett par månader. Men nu kommer våren och lite värme och då har vi planerat att vi ska ha höns igen. Så snart här i vår så kommer det nya höns och då måste vi ha i ordning på den här tunneln. Vi brukar ta ut de här, ni ser att det är en öppning här så att vi kan ta ut de här på våren. Och när de har gått utanför tunneln så har de råkat riva sönder växthusplasten. Så det är det som vi behöver fixa här idag. Och först så tänkte vi att vi kan ju köpa kanalplast, alltså sån här hård kanalplast som man har till växthus och så med lite isolerande verkan och så. Och sen tänker man ett par snäpp till att man helst inte vill använda plast om det går. Och så kommer man ju på den briljanta idén, vi har ju ett eget sågverk. Vi kan ju såga ut precis de dimensionerna vi själva vill ha för att reparera tunneln och få en hård vägg som ska hålla mot höns och även lite utifrån med rovdjur och så som vill försöka gå igenom växthusplasten annars. Så det är det vi gör. Vi använder egna träd från den egna skogen och såg upp i rätt dimensioner och så byter vi ut väggen mot en trävägg. Jag förstår inte riktigt varför det var dubbla battens på den, men inte längst ner. Det är för dörren. Ja, men varför är det inte det längst ner? Jag vet inte. Det är för glidskena för dörren.
så att man har det där nere måste väl vara fördel, va? Ja. Ja, vi får ju helt andra möjligheter att fästa skivor och grejer mot här. Sen ska det, blir det ju så att äggmobilen behöver ju inte vara precis rätt. När vi backar in till den så. Nej, men vi har ju... Så måste det ju vara att den behöver inte komma precis. Nej, att vi anpassar vi med skivor. Med skivor eller så på sidan. Om vi använder de vi har så var de ju 17 och de är 24 tjocka. Då kan man lägga på rib som är 16 tjocka. Så får vi 40 som det var innan. Den socken som vi har liggande i bandsågen nu. Där får vi ut ett par stycken 30. Vi behöver bara en. Vi behöver inte ens en. Vad skulle du ha dem då? 30. Så då ska vi inte ha någon lucka längre? Vad sa du? Då har vi ingen lucka här eller? Jo, men luckan kan... Du behöver inte ha två brädor i en lucka. Jag menar att du... Alltså... Jag menar det... Vi tar väl och delar? Eller? Säg hur du tänkte med luckan. Ja, nu tänkte jag bara att vi lägger hela vägen ner här, men det... Du tänkte att vi skulle ha stående panel ända ner? Ja. Okej. Okay. Det var... Ja, du pratade innan om att vi skulle ha offerbräder längst ner. Ja. Så att man skulle ha på den. Det kanske vi ska ha. Så då, och då tänkte jag att om vi har en... Om vi här, på denna, här uppe, så sätter vi brädor på det hållet. Här. Så kan vi sätta en vit, tjock, eller hur stor lucka vi nu vill ha. Om vi vill ha den på hälften eller vad vi har. Sätter vi två stående reglar där, hade du tänkt. Ja, vi sätter en, ja precis, stående här emellan. Men det kanske blir krångligare. Hur gjorde vi sist? Vadå med lucka? Ja. Vi hade ju en dörr öppen och vi fick ju fylla i här i dörren och, ja. Och så ju. Ja, men då hade vi själva... De gick ut bak här. Den var så här hög. Ja, den var så hög ungefär, va? Alltså vi hade... Så. Ja, men vi hade ut från luckan. Så hade vi tak liksom. Luckan på äggmobilen. Därifrån hade vi tak ut. Ja. Var väl här i den här höjden. Ja. Så den var högre än luckan bak. Om och lyfta. Ja, du kan köra lite bra. Nu ska vi se här, vad länge sedan jag... Kontrollen här. Ja. Pumpen. Kan du ta ställaren till barnen? Ta stoppvälvaren, tycker du. Lyft upp. Ja, jag har... Det är panik, jag... Trycker på fel grejer.
Men håll så här bak nu. Du kommer nog att få flytta den lite där åt, va? Sågen får inte plats där framme. Sågen får inte plats där. Det var ut. Ta den sig till stocken kan du lägga ut. Ja. Så, då räcker det. Då kan du köra med. Jag tar in den lite längre. Oj, fel. Så. Du får ta upp den bakom rullen också. Ja. Så att vi... Så. Tryck lite där då. Nej, där. Ja. Jäklar, det var inte meningen. Du kan du köra tillbaka lite. Lite där. Ja. För annars så kan de här pingarna gå i. Så att du inte kan flytta. Alltså den bromsen. Ta dig. Ja. Och då. Rulle. Ja, nu ska jag bara. Topprulle är det. Det är inte rulle. Det är jag. Alltså jag vill ju få rulle move. Men det stämmer ju inte. Så någonting? Ja, men lite till. Stopp. Där. Det är en knöl, det är en uppvända, det är som handlar utanför. Där, stopp. Där, stopp. Där, stopp. Där, stopp. Okej. Är du sänkt där? Så. Så ska ju den höjas då. Nu tänkte jag ju fel. Jag skulle ha tagit högersidan först. På grund av hur att den är bredare så vill jag ha 30 på det viset. Nu frågan. Då tar jag och vänder den på en gång. Thank you.
Tanken nu är att vi längst ner på väggen så har vi en offerbräda som skulle kunna ruttna. Vi har ju den allra längst ner mot marken. Och då kan man byta den brädan utan att behöva byta hela väggen. Och sen har vi en dropplist som sitter på. Där vattnet kan rinna ner. Och sen är här ett litet spår som ska stoppa vattnet från att fortsätta följa in hit. Utan dropparna ska rinna ner här. Och sen kommer då den stående panelen ovanpå här. Så. Och nu är ju kanske inte detta, det är ju ingen jättehög vägg och det är inte jättemycket virke som vi slösar här. Men förutom funktionen så blir det ju en snygg effekt också på väggen. We'll be right back.
tillräckligt bra. Har du rättat? Mm-hmm.
Vad säger du? Blev det inte riktigt bra det här? Vi har satt panel. Där nere så fick vi såga lite extra tjocka eller breda bitar som skulle passa. Längst ner så satte vi en dropplist, en droppnäsa där som skyddade den lite grann. Och så en snygg övergång till panel. Och så satte vi riktigt tunna ribb, för det var vi tvungna att göra eftersom den här skjutdörren måste gå och skjuta här, så det här får inte sticka ut. Och så använde vi ju de befintliga reglerna inne i växthuset. Behöver vi byta växthusplatsen så lossar vi den här. Och vi skruvade panelen för att kunna byta det. För det kan ju vara rätt fuktig miljö, och har vi lite höns inne i så kanske den miljön också gör att vi vill kunna byta det här. Och så gjorde vi det här med dropplisten och så längst ner här, bara för att lätt kunna byta den nedersta biten. Byta den lättare, och så är den skruvad då, så att det ska gå lätt att ta bort. Så får vi se. Kanske hade det varit bättre att ha spik som är lite mjukare och kan röra sig med träet. En del trä är ganska färskt. Några bitar har torkat en stund. Och så målat det då med en slamfärg, en röd slamfärg på utsidan. Och de här ribben här som vi gjorde, de är väldigt tunna. Vi får se hur det håller. Och så spikade de med bara en dyckerpistol. Får vi se om det, vad som händer. Men vi har ju gjort det med eget virke, så att det är inte så himla farligt om det inte fungerar. Och vi vet att vi kan fixa nya reservbitar om det behövs. Och så gjorde vi likadant längst ner här i dörren och satte vi tunna skivor. Så får vi se hur det håller. Inne i tunneln så har vi nät ut med långsidorna. Ett plastnät, lite grövre. Det är inte ett grovt plastnät, men ett plastnät som skyddar. Och det har vi haft här på kortsidorna också. Men när vi har släppt ut dem på våren, för att de ska kunna gå ut och beta hagen, då sätter vi stängsel i olika follar upp eller ut härifrån, så att de, när det blir gräs här, att de kan gå ut här och beta. Men när de är på utsidan så har vi inte satt skydd emot väggarna, vilket har gjort att väggarna har blivit ganska hårt ansatta med deras klor och så. Och vi har ju haft äggmobilen dock emot här också, vilket har gjort att då sprang de ännu mer, speciellt på den här väggen, så att den här väggen, där var det ordentliga hål i plasten. Och vi funderade ju då som sagt var på hur vi skulle lösa det, och det här blev väl väldigt snyggt tycker vi. Så får vi se vad vi ska göra mer. Dörrarna ska vi byta ut. Vi tänkte vi skulle flytta upp och göra lite högre dörrar. För det finns utrymme att höja den här lite till. Och höjer vi den här dörren lite till här, så kan vi köra igenom med vår lilla traktor. Vilket är väldigt bra. Eller en annan traktor när man ska ha ut gödsel och så, om vi har haft höns här på vintern. Och här nere så har vi gjort en liten lucka, så om vi vill kunna släppa ut dem så kan vi göra det genom antingen den luckan. I vanliga fall så brukar vi öppna dörren där också. Men om vi dockar äggmobilen till så kan vi ha en liten sån lucka, så att vi inte... Det blir smidigt, och så kan vi lättare hålla temperaturen i äggmobil och tunnel och så. Och inte ha för stora slussar igenom. Så då gjorde vi en liten lucka där. Liten. Den är lång i alla fall. Härligt med eget sågverk och kunna fixa till det här. Det här blir ju nästan för snyggt om man tittar på hörnen och så. Nu vill vi nog nästan göra det här på andra sidan, som inte är lika hårt ansatt, eftersom där har vi ett förrum där vi brukar förvara foder och annat och så. Och så har vi gjort en nätvägg så inte hönsen kommer åt alls den väggen. Och det här är rakt söderläge. Vi tror inte det ska skugga så mycket, för solen står ju så högt upp på himlen då, så att det är inga problem. Men vi är väldigt nöjda med hur det här blev. Fortsätt att prenumerera, så får du väl se
hur det kommer att se ut med höns i den här tunneln också och vad vi gör mer med bandsågverket, och så gillar filmen. Så säger jag hej hej från Sundhult.